alla som känner. Jag tänker göra lite barnmat här, så till Nova, och sen så kör jag lite chat till mig och min man. I Novas mat så har jag i lök, lite lök, kanske ja, en fjärdedels lök och en halv vitlök. Detta är en morot som jag rivit. Låter detta fräsa nu lite i rapsolja. Och därefter det jag gjort så tar jag i lite kycklingkorv som jag hackat. Jag kommer ha i lite crème fraîche och lite, för att det är paprika chili. Så att ja, det får inte bli för starkt för lilla dottern. Sen tomatpuré, passera tomater, hönsbuljong och lite kryddor. Jag har inget annat hemma och jag orkar inte handla, där får det bli lite såhär improvisation idag. Detta kommer jag servera till med couscous och mixa sen. Nu steker till lite här, så häller jag i lite passerade tomater. Jag tycker det är goda. Man får i vad man vill. Om man vill ha krossade tomater eller finkrossade, så får man göra som man vill. Så, nu häller jag i kycklingen, eller den kycklingkoven. Och nu tänker jag ha i lite svartpeppar. Alltså gud vad kul det var att göra sånt här. Det är mitt eget matprogram. Och jag kryddar till lite mannen som är inne och av här också. Ja, dottern sitter där och kollar på. Och vad ska vi ha för krydda i då? Ja, men vi tar väl lite det vi har. Tar lite oregano och pepprar till lite. Ja. Och kan det vara gott, lite mer med kryddan kanske. Nej, nu tog jag faktiskt timjan, nu rörde jag till där för. Så, får det steka till lite. Sen tänker jag hälla i lite på seriet. Så, nu har det fått röra om lite där, så har den inte mer än. Och om ni ser så tar jag här bara en liten klick, inte mer än det. Resten ska jag ha i det här nu. Så, va? Så har du smakat detta, det är jättebra. Jag har inte i någon buljong detta förresten, för det är ju rätt mycket salt i det. Det här är kan min, eller det här är min Novas. Och där är min Novas. Ja, jag fixat couscousen där och hällt i. Just nu kan jag inte blanda eller mixa det, för jag håller min lilla sötnos i armen här. Så, men alldeles strax så kommer jag mixa ihop detta och sen så är det smakprov på det. Nu har jag mixat couscousen och korv stroganoffen. Nu ska jag bara valna av lite här och får vi se om hon tycker om det. Nu ska vi ha ett litet smakprov här. Alltså hon är inte så jättehungrig, men här nu va. Ska vi se vad hon tycker. Nej men, no. Alltså så äckligt var det väl inte. Och ingen haklapp. Nova. Ja. Vi tar om det där. Ska du göra också så maten eller?